Okay, Figuren visar grafen till en funktion f av x. Så här, den här funktionen. Vilken är funktionen f av x? Och då tittar man där. Den punkten där man träffas i axeln. Det är det m där. Så ni ser, man räknar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Då är det m är 6. Sen jag skulle titta på om jag skulle till höger, upp och ner. Så den här gången går jag ner. Så det betyder att det blir negativ. Det är två steg där. Så om man skriver f av x. Man skriver det. Här man f av x är lika med. Här är den a då. Är lika med negativ 2x plus 6. Det skulle finnas en spegel, heter den. Jag skulle kunna förbereda en liten stund. Vänta bara. Okej, jag har förberett. Det är så här, vilken är funktionen f av x? När grafen till f av x speglas i y-axeln bildas en annan funktion g av x. Bestäm g av x. Spegel betyder att de är motsats varandra på något sätt. Men de träffas ändå i den där punkten. Och lika lång i den här punkten. Från 0 till positiv 3. 1, 2, 3. Det måste vara 0 till negativ 3. Så är det med spegel. Ja. De är lika långa ifrån spegel. Spegel, bild och den avbildas. Så ska vi titta. Det är lite fysik i den. Så jag har förberett här. Ska bara se till att vi får ett linje. Det är inte exakt. Men åtminstone ni ser hur det ser ut. Jag ska bara ta bort den här. Ta bort. Så ser ni den nu. Där har jag nu. Och den här har samma m-värde. Men då har det blivit positiv istället. Därför om vi går. Tar en punkt där till exempel. En till höger. Och då får vi två steg uppåt. Så det istället det blir positiv. Så jag kan bara ta. B då. B. Så g av x säger den. Är lika med 2x plus 6. C. När grafen till f av x speglas i x-axeln bildas funktionen h av x. Bestäm h av x står där. Vår spegel just nu är x-axeln. Så det betyder den punkten. Speglas i x-axeln. Det måste vara bakom x-axeln. Så om det är 6 där. Det måste vara negativ 6 där. Jag ska bara räkna 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och det skulle vara den, i den punkten också. Därför att den träffas spegeln. Så den här linjen måste, träffas också. Spegeln. Okej. Okay? Så. Jag ska förbereda och vi ses snart igen. Jag ska titta på linje också så att ni kan se hur det ser ut. Det är en förberedd för er. Det ser vi. Så jag rätta en linje. Så. Och då ska jag bara ta bort den här då. Ta bort. Och så ser ni att den linje och den linje är parallellt med varandra. Alltså 1, 2 där. 1, 1, 2. 1, 1, 2. Alltså den ökar 2. Det då måste vara parallellt. Så det måste vara 2x också. Men m däremot är motsatsen till g av x. Det måste vara minus 6 där. Så om jag ska. Jag kan få eller rätt där. Jag kan få C där. Så har vi H av X istället är beteckningen den här gången. Det är den som är bra med den här beteckningen F av X. Därför man kan använda vilken bokstav som helst. H av X. Det kan använda I av X också. Så det måste vara 2X fortfarande. Men M blir negativ 6 istället.